Okej, välkomna tillbaka till Låt dem oss spela Fallout med mig, Andreas från Epitusgruppen. Och jo då, jag har kom ihåg till slut vad det var man fixade. Vad heter de? Radex? Nej, ja, stund samma. Vi behöver snacka med den här killen. Okej, vad gör du i The Hub? Jag tror jag letar efter något som jag behöver. Ah, vi har alla våra behov. Jag kanske kan hitta det som du behöver. Eller något av dem. Så vilket typ av behov har du? Needs, huh? Jag förstår behov, men vad kan du möjligtvis veta om hur man tillfredsställer dem? Okej, saker du behöver för dina behov alltså. Du, jag vet en kille i Old Town som kanske kan hjälpa dig. Okej, han behöver veta någonting då. Jag behöver alltså bli inbjuden dit. Och det kommer antagligen kosta mig något. Precis. 1000 caps. Vi kan försöka lura honom eller hota honom genom att flexa mina muskler. Hur jag nu ska kunna göra det med en strength på 4. Men vi provar det. Okej, det funkar inte. Du igen. Okej, det funkar inte alls. Det var ju roligt. Vi provar det igen då. En gång till. Vad lyckas jag med det? Jag lyckades inte med någonting. Jag råkade klicka fel. Tack så mycket för det. En gång till. Hej då. Okej. Vad säger som 800 caps då? Perfekt. Nu har vi en inbjudan. Det betyder att vi kan gå över till Old Town. Mot Old Town alltså. Kom igen. Och ska vi se om jag kommer ihåg vad de här snubbarna höll hus. Kan det vara här tror jag. Tror faktiskt det. Det är lika bra att spara innan vi gör någonting mer. Gå in här. Tjena! Jag har hört att du har vad jag behöver. Okej. Jag vet inte ens om man behöver göra det här, men vilket fall som helst. Det vi behöver i alla fall, det är såna här. Radex. Jag vill nog ha 4 stycken till att börja med. Right away är också bra att ha. Vi tar 4 sådana också. Kostar en hel del som ni kan se. Tror inte jag kommer använda kniven mer. Och dit med pengar. Ta så. 65 ska tillbaka. 4 blir det ju då, ja. Ja, jämnt och bra. Perfekt. Det var vi behöver. Tackar så mycket. Och nu kan vi sticka vidare till The Glow som vi skulle gå till för att hämta tillbaka en någon form av artefakt ville ju brödraskapet att vi skulle hitta för att bevisa att vi är medlemmar. Men det viktigaste av allt egentligen är att det finns massor av trevliga prylar där som vi kommer behöva för att klara av nästa steg utav spelet.
Så, vi ska ge oss av dit alltså. När vi gör det så sparar vi. Det blir bara det. Vi börjar nämligen få lite ont om tid, upptäcker jag. Vi har 72 dagar kvar. Så vi får se lite hur mycket vi kommer hinna med. Vi måste hinna med Glow i alla fall, känner jag. För att hämta prylar där. Och sen måste vi ge oss av till Necropolis. Efter det så kan vi ge oss av hem igen. Framförallt så finns det information i The Glow som vi behöver. Innan vi ger oss hem. The Glow ligger... Oj, fel. Dit skulle inte gå. Hur långt borta som helst. Kan jag meddela. Vi bläddrar ner lite. Där ligger det. Oj, oj, oj. Som ni ser, det går många dagar här. Vi ska hit och vi ska tillbaka. Men direkt efter det här så borde vi kunna gå upp till Necropolis. Det kommer finnas hur mycket grejer som helst här nere. Men vi ska stanna en bit innan vi kommer dit. Därför att det här är alltså här... Oj, random encounter. Okej. Jag kan slösa lite hagelbössa istället. Gå väck därifrån. Så. Kanske jag inte riskerar att bli skjuten av mina kamrater. Perfekt, dogmeat. Åh, Jesus. Hur säger du det? Sådär, vidare. Vi ska stanna en liten bit innan, som jag sagt. Vi ska stanna... Det här blir rätt bra, tror jag. För vi behöver nämligen käka lite Radex innan. Sådär. Vi tittar på vår karaktär och ser att vi har då en... radiation resistance på 10%. Det är inte vidare bra, kan jag säga. Så vi tittar i vår inventory. Och inventory. Och här har vi Radex. Två stycken sådana här vi behöver ha. Kolla igen. Radiation resistance 100%. Det gäller för oss att hålla koll på den nu. När vi gör oss in... Oj, blev det helt fel. Inte riktigt så. Och vi måste ta den så nära The Glow som möjligt. Perfekt. Och inte spendera för mycket tid. Crater. What the hell happened here? Tja, vad hände här egentligen? Och är det nu i detta nu som jag inser att jag har glömt en sak? Jag tror faktiskt det. Jösses. Det var en sak jag skulle köpa innan jag stack hit. Är någon av er som har det här? Som jag behöver? Aj. Ah, bloody crap. Okej. Pausa här och sen kommer jag tillbaka strax när jag hämtat det jag behöver. Baskat! Okej, nu är jag tillbaka. Vad var det jag hade glömt? Jag hade naturligtvis glömt. Ett rep! Typiskt. Vad är det här egentligen? En stor jäkla krater. Och här ligger en loser! Döda kroppar. Tydligen uppbrända. Okej, de verkar inte ha någonting på sig i alla fall. En annan död Brahmin också. Vad är det? Okej. Form av bjälke. Vi behöver ha den här. Vi behöver inte bekymra oss över våra med... slagare, med följeslagare här, för att de
De är immuna mot strålning helt enkelt. Okej, ett rep så vi kan ta oss ner. Dubbelkolla radiation resistance. Den ser bra ut. Ner vi går. Okej. Det är alltså någon form av militärbunker. Och som vanligt, kolla igenom allting. Det finns något intressant. Det är lik. Får några som har haft otur att vara här. När någonting har exploderat i den här bunken. Jag misstänker någon form av kärnvapenstridspets eller någonting i den stilen. Stridspets? Trapets kanske? Kan vi ta oss hit? Tack så mycket. Det går. In här. Har vi någonting på dig? Ah, right away. Allt är bra. Här då. Ingenting där. Stimpack. Och det kan vi alltid ta. Inga lådor på golvet eller någonting. Nej. Okej. Han hiss. Vi ska inte bry oss om det just nu. Just av den anledningen. Fällor. Jag kommer undvika alla fällor. Ni kommer att se det. Men mina kompanjoner kommer att springa in i precis varenda en av dem. Och dö. En fruktansvärd död. Troligtvis. Vi får hålla koll lite på deras statusen. Radex, men här har varit ganska värdelöst att ha en Radex kan jag säga. För då hade vi redan börjat bli strålade. Kolla så att det inte finns någonting här, men det verkar inte som nej. Vi fortsätter. Finns någonting här? Verkar inte så. Nej. Det verkar vara tomt. Kolla här. Blinda hörnen också. Så, upp här. Har vi någonting här inne, tror jag. Ser det riktigt ut det här. Som det gör det faktiskt. Alltså, det är en rejäl krater det här. Någonting har alltså dratt igenom marken. En väldigt, det måste ju vara någon typ av riktad smart stridsspets av någon slag. Ingenting här. Men här är Norrlandsbaguette. Nej. Inte direkt. Något intressant. Vad är det för något? Ett bord. Jag trodde det var ett skrivbord eller någonting i den stilen. Men det verkar det inte vara. Nej, nu finns det en. Ah. Okej, okay, en bok. Den är alltid bra att ha. Dock, för guds skull, läs den inte här kan jag säga. För då spenderar vi all vår Radex. Motion sensor. Jag har aldrig riktigt sett att den är värt någonting att ha. Vad har vi här idag? Ett hunting rifle. Ammunitionen kan vi ta. Geväret är meningslöst. Assault rifle. Absolut intressant. Men det finns bättre prylar. Jag kommer att lämna det här nu faktiskt och inte ta med mig det. Okej, okay, en trap. Tack, tack, tack. Det var ingen som dog i alla fall. Jag ville... Åh, bort. Så, öppna dörren. Öppna dörren. Tack. Vad har vi här? Assault rifle igen. Vi kommer inte ta det dock. 14 mm pistol. Här ligger en snubbe. Ah, en harddisk. Kommer vi behöva. Och ett gult kort. En dator som är igång. Power management. Power Manager Systems. Primary Power Offline. Kan vi stå på den? Nej. Det funkar inte. Okej. Okay. Nu. Vi har ett kort.
Kommer ni ihåg hissen vi såg? Nu ska vi tillbaka till den. För den är lite gul kan man ju tycka. Och vi behöver använda det här kortet här. Så, vi har nu desarmerat det elektriska kraftfältet runt den här hissen som hade zappat oss. Om vi inte hade passat oss här. Nivå nummer 2. Dator igen, vi ignorerar den för stunden. Vad är det här? Ah, Townswoman. Hon hade ingenting, hon är en liten askhög. Ah, vad är det här då? Robota. Och jag känner att det finns en fälla. Vänta nu. Oj, Jesus. Vänta lite nu. Titta på dig. Hur ser du ut, Dogmeat? Du är wounded. Wounded? Hur ser tyck ut? Wounded. Och... wounded. Vi går igenom här. Och sen så provar vi att kanske använda lite... innan vi fortsätter sen ska vi hela upp våra kära vänner här. Har vi här? Missil. Okej. Okay. Kommer inte ta den. Den väger nämligen multum. Granater. Bra i för sig. Rustning som vi redan har bättre. Inte aktuellt att använda. Det finns bättre saker på det här stället också. En riktig guldgruva kan jag berätta. Okej. Okay. Vidare. Andele. Att utforska. Ah, det ser ut som att den där dörren har sprängt som någon anledning. Granat. Oh. Flamethrower fuel. En plasmagranat. Kan vara behändig. Vi ska se vad vi plockar med oss på vägen ut. En plastic explosive. Kan vi faktiskt ta. Och den här också. App. Nu får vi inte plocka upp mer. Dags att börja plocka över saker till mina kompanjoner känner jag. Bara jag kan komma väck härifrån. Gå väck ifrån dörren. Gå väck ifrån dörren så jag kan komma. Igen. Tack. Okej, har vi någonting här? Det verkar faktiskt vara tomt i det här rummet. Vi går in och kollar i alla fall. Nej. Ska vi göra som det ligger något här nere någonstans? Eller om man kan se något som är sådär halvjämt. Nej, det verkar vara lugnt. Vi går upp här. Vad har vi här då? Där har vi något. Åh, ett rött passerkort. Mycket bra. Rött passerkort. Vad ska vi kunna behöva ha det då? Ja, vi får åka en våning till ner antar jag. Jag tror inte det finns någonting in till det här rummet. Men vi tittar i alla fall. Det finns någonting längs med väggen här. Nej, verkar inte så. Vi går tillbaka hit. Spring. Ah. Ställer dig i vägen naturligtvis. Bandit. Nu springer vi. Watch her run. Whee! Då ska jag dumpa lite grejer hos mina medhjälpare här innan vi går vidare. Kom. Kom till mig. Hallå? Vad har du på dig? Jag skulle kunna dumpa de här. Pengarna behöver jag inte ha nu. Verkligen inte. Jag tror inte egentligen jag kommer behöva det här, men vi dumpar lite sådana här saker också. Mutant transmission, ammunition och prylar. Den kan vi dyka över. Den och den. Och jag tror inte jag kommer använda den heller. Du kan ta alla de här ifall vi skulle behöva använda dem senare. Jag har lite clean här. Det är mycket lättare då när vi ska hantera alla de här korten fram och tillbaka. Så, nej, fel förresten. Fortfarande gult kort. Vi ska en våning till neråt. Dogmeat ställer sig i vägen. Bad dog.
Så, nivå 3. Okej. Fler robotar. Båda är inte gott det här. De verkar ju vara avstängda nu i alla fall, så att det känns ju skönt. Okej, har vi någonting här? Trap, trap, trap. Okej, här kommer folk dö som galningar. Nej, det gick bra faktiskt. Ja, igen har inte kommit ut än. Jo, det gick bra. Det gick bra. Ah, en röd hiss. Men vi har lite skåp och grejer vi vill utforska där borta. Där verkar det inte finnas någonting, så jag tror det struntar det. Vi går hit istället. Okej, kolla här inne. Ammunition är inte sådär superviktigt just nu. Mer ammunition. Det är någonting som vi däremot vill ha med oss. Förhoppningsvis ska det gå bra det här. Jag vet inte riktigt än. Jag är fortfarande lite klen. Strunt i dem. Kan ta med oss dem sen. Eventuellt. För att få lite mer pengar. Vi tar den. Sån här tror jag är hur många som helst egentligen. Bland våra karaktär. Vår medhjälpare. Så. Vi går hit. Så ska vi ta den röda hissen ner. Vi är på nivå 3 nu. Jag bara säger detta för att ni ska observera vart den här hissen går till. Sådär. Det säger mer att det elektriska kraftfältet. 3, 4 och 6. Ingen femma. Vi åker till 4:an först får vi se. Okej, fler robotar. Prylar. En hiss. Antagligen den som kanske tas till nivå 5 då. Ah! Den är faktiskt behändig. Den kan vi plocka på oss. Och det här kan vi plocka på oss om vi får. Och vi kan ta den också. Sådär. Snart dags att plocka över saker och ting till våra medhjälpare. Kära. Pulsgranater vill... Granader. Granater vill vi ha. Användbara senare. Missiler? Ja, not so much. Ah, jag ser någonting jag missade också. De här skåpen har jag alltid svårt att hitta de som är inne i vägen. Här har vi alltså en raketkastare. Eller raketgevär. Och minst strength är 6. Ingen idé att vi plockar upp den. Vi kommer inte kunna använda den. Okej. Okay. Här verkar det vara något intressant. Men vi går ner och kollar här först förresten. Här. Det var, jag såg en, någon som låg där. Oh, titta här. Fler saker att titta på. Vi ska vi kolla igenom innan vi går vidare. Ett blått passerkort. Mycket bra. Det behöver vi säkert till någonting. Psst, tips. Vi behöver det till någonting. Spelet, i alla fall inte det här spelet, placerar inte ut kort vad jag vet. Bara sådär för att det är skoj. Utan det behövs till någonting. Missiler. Assault rifles och kofot. Inget som egentligen är till nytta för oss just nu. Lite böcker. De plockar vi med oss och sen ska vi dumpa dem hos någon i gruppen här. Hej och hå. Vi dumpar över dig. Vi tar inte dumpa över dig. Jag ska använda dig snart och dubbelkolla att allting är okej. Okay. Sådär. Jag har ingen stråling just nu. Vilket är jättebra. Blått kort. Ja, vi går tillbaka i alla fall. För nu ska vi in här. Och innan jag gör detta ska jag spara, känner jag. Och jag tror det här blir ungefär det sista vi gör den här gången. Innan vi fortsätter. Hej, Johan!
How may I be of assistance? Vad eller... Vem eller vad är du? Ah, jag är Sax. Alltså, någon typ av AI som är till för det här stället. Och hej, vad är det här för ställe egentligen? Det här är ett West Tech Research Facility. Founded in 2002 as a private contractor for the United States government. The company initially consisted of two divisions. Advanced Weapons Research and the Biomedical Science Divisions. Okej. De har gjort power armor här, tror jag. Och de har framställt ett virus, ett FEV, Forced Evolutionary Virus. Okej, hur funkar det här viruset? Det indikerar att det har Shifting Absorptive Virus. Det kopierar DNA-strukturen ungefär som RNA och sparar de här strukturen eller mönstren i exons. De här exons kombineras med fäven återinförs in till världens celler precis som ett virus. Och det här orsakar då att så själva den som injiceras, den regenererar DNA. Okej. Hur får man FEV? Men det är inte luftburet. Man injicerar det. Eller i direkt kontakt med ett FEV. Prov. Okej, varför påverkar inte FEV utav strålning? Det är ett megavirus. Det absorberar neutroner utan att bli radioaktivt. Okej. Research facility level 4. As we can say, test areas and laboratories. Okej, okay, level 5. The lab for improvement produced this in research lab for replacement objects. Level 6. Okej, back up a bit. Problemet jag har nu, det är att jag kunde inte ställa en viss fråga här. Men det gör bara spelet lite mer intressant. Och tillbaka till alltså att, ja, det är kul att man kan spela det här spelet på så många olika sätt. Tips för dig som vill spela igenom det. Om du kommer hit, är lite smartare, har lite bättre science skill, så kommer det gå mycket bättre för dig. Okej, okay, kan jag få... Jag ska inte välja att spela schack med den här, för då går tiden och jag kommer att få bli strålad. Kan jag få access till mainframen? Nej. Glöm det. Okej. Okay. Vi får göra det här den hårda vägen. Tillbaka hit. Vad är det här för hiss? Det är den blå hissen. Jag använder dig. Jag behöver mer kraft. Mer elektricitet. Det känns som att jag får gå ner en level till här. För att kanske fixa det problemet. Så då gör vi det. Sex. Mer elände. Mer robotar. Okej. Men än så länge verkar de inte attackera mig i alla fall. De är avstängda. De kanske inte funkar helt enkelt. Ja. Bra prylar. Vi behöver det här. Tar ju igenom alla rum.
någonting där. Åh, inte mycket att värde där heller. Bra. Right away. Ah. Titta här. En plasmapistol. Problemet är att vi har inte energivapen just nu, men förhoppningsvis så löser det sig framöver. Nu ser jag att snart tiden är slut här. Jag tänkte att jag skulle bara kolla upp det här rummet också. En stackars peasant som har flytt ner hit, men inte överlevt. Kanske har tagit sig ner hit och inte vetat att det var radioaktivt. Oh, that's a shame. Vad är det där? Ah, generatorer. Det låter lovande. Precis vad vi behöver. Nästa gång ska vi se om vi kan få igång dem. Tills dess, ha det så bra, så syns vi igen i den postapokalyptiska ödemarken. Hej då!